Hej alla modeller, alla runt i vårt avlånga land. Jag är tillbaka med en liten film och ska visa lite pågående bygge på min station. Jag köper inga nya hus utan jag köper ju skadade byggnader och lagar upp det helt enkelt så gott det går med de delar jag har. Så att den här änddelarna eller huskropparna, det är ju från en större station. Som jag kom med. Och de var dåligt skick. Det saknades fönster och det var... Här var det ju trasigt. Hela vägen in det var mot taket. Så det såg jag upp. Och gjorde en utbyggnad. Och gjorde en balkong. Och sen så byggde jag efter eget huvud med de delar jag hade för stunden. Inte klart än, det ska bättras på lite. Men jag tog det jag hade helt enkelt och gjorde en mittenbyggnad till de här två. Sidobyggnaden. Och inne här på golvet så la jag så här klister som man sätter på kakelplattor. Så att man sätter i kök eller badrum eller vad jag vill sätta upp. Så jag la sånt på botten i den här byggnaden. Så det är som marmorgolv. Och så här ser det ut på perrongen och det ska till lite mera figurer vart efter. Där ser nedgången. Med belysning. Jag hade ju en sån här gångbro som gick över spåren med trappor och sådär. Men jag tyckte det förstörde liksom. Det var i vägen för allt annat. Så det gjorde man var med och köpte två sådana nedgångar. Och satte en liten lysdiod så det lyser ner i. Och där har vi en andra kontroll på andra sidan då. Sen så skaffar jag ett så här bullerplank eller ljudavskiljare, vilket man nu man väljer kallat. Två askar så jag bygger ihop en enda lång. Sådär. Sen följer det med silkespapper som ska, ja det ska se ut som fönsterglas. Men jag tyckte det såg så illa ut så att det jag har använt till fönster här. Det är det här pappersfilm eller glasfilmen kan jag säga som är på askan när man köper harraxbollar eller dammsugare. Det var lagom tunt. Och det fick plats då emellan när man satte ihop de här grejerna. Så att sånt sitter det hela vägen nu i de här fönstren istället. Det blir mycket bättre och trevligare för då kan man ju se rätt in och då kan man ju se lampan lyser ju där. Så ser man ju station och lite affärer bort i kanten när man står så här. Där har vi min motorvagn. Ja, där kan jag ta för skojs skull och ändå visar upp. Jag hade den här inne för lite service och justeringar. Och då var det ju en sån här besserviser som var där. Och så påtalade att du har fel dekoder i. Det ska vara elmotoren där. Och jag har ju satt i en dieseldekoder. Så att, men jag tänkte, nej, det är ju, jag vill ha det så. Jag gillar ju dieselljudet, det är ju helst när man sätter igång motorn och tuffar på. Och så där ser det. Det är ju utom med lite affärer och apotek och en liten Sibylla restaurang. Polisbilarna är bara där tillfälligt. Det ska inte vara så. Det är det jag håller på i ordning baksidan då, där polisstationen ligger då. Så det är nygrusat och limmat där så att de ska tillbaka där vart efter. Jag pratade ju om vägar i en annan film jag hade köpt på mig. Svarta vägbanor. Så att så här var det då när jag satte till dem. Och de är köpta på dollarstore då. Som jag nämnde i filmen om vägarna. Så där ser det ut. Det var bra tycker jag. Jag har lagt sånt nu över hela staden om man säger. Ja. Det var lite runt omkring men det var ju stationen jag ville visa i första hand som är under uppbyggnad och renovering. Så att jag tackar för mig. Ha det bra. Så hörs vi senare.